Fake it till you make it och Passion for Glory. Och nu ska vi se. Här kommer haren upp emot öppning. Där har vi den går upp. Mycket jämn start, men det är väl box två. Fake it till you make it som leder före Princess Caliano och Passion for Glory på en tredje plats in i första böj. Ska vi se, det är fortfarande Fake it till you make it som leder och har dragit ifrån ett antal längder. Nu ska vi se, nu kommer Passion for Glory också på utsidan. Kanske springer om mormor, jajamän. Men det är Fake it till you make it före Passion for Glory och Princess Caliani som faktiskt får sin första tredje plats i sin Grattis Hanna! Tack snälla! Det var ingen dålig årsdebut. Nej, ett barnrekord och hon slog sin mormor för första gången. Eller ja. hennes mamma. Ja. Ja, det var första gången hon slog sin mamma. Va? Jajamän, ja. Precis. Och åldern tar ut sin rätt. Nej, nu när hennes barn kommer så då vill hon slå allihopa. Ja. Ja, vad blir det nästa gång nu då? Det var en väldigt bra fråga. Det får vi fila på. Ja. Det är stort grattis och lycka Tack till i år. Tack.